Lähtö Finnairin vuorolla 3060 Vaasa Helsingfors. Passengers are requested to go on board. Är det ledigt, Jär? Ho, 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 ja. Ska du till Vasa, du, hör du? Ja, du har kanske inte flugna förr, du. Ja, ja. Jag har flugit så många gånger, ja, så jag blir vara så faniskt van till flug, ja. Jo. Hej, konduktören. Hej, hör du, flicken. Vann är chauffören? Ja, jag tänkte om jag skulle sen ha till chauffören. Ja, ser du, 59 på vintern hade flyguppvisning i Terrier på Heimsjön. Karppinen. Karppinen hittade chauffören Hugango. Ja, jag tänkte bara att om vi skulle vara ha samma. Hör du, om jag är Karppinen så häls från mig. Att sända min osäkert. Hör du, ser du vad hon gav åt mig? Inte fick henne adelshafta inte. Och ser du så nätt en bilderbok, voj voj säga. Skåd hör du, så brann bilder riktigt med färgorna. Det här tar jag hem mot Inesas flicko. Jaha, ser du, han ska kunna tala, då får han någonting. Fan så god saft. Ja, vad är det riktigt laga jag? Men hur kan det vara god? Ja, jag får nog ta fram smörgåsa nu riktigt. Har du några smörgåsa med dig? Skulle du vilja ha en suomikorbeta? Hörru, vad heter du riktigt? Vad läser du? Får jag se? Oho. Ho, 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 ja. Nej, men nu är det tur att jag är så van till flyg. Ja, jag skulle fast kunna styra om jag skulle störte. Nej, jag skulle ha störte. Nej, nej. Nej, det är ju nog så säker. Jag är rätt i världen så inte störta till och någonting. Nej, det störtar inte. Det är ganska roligt att det störtar inte, vet du, eller va? Nej. Är du så tar så? Är du verkligen så tar så som du tror här att presidenten skulle tjäna tillstånd och dömt till tjus folks? Om vi skulle vara på här sättet att det skulle kunna störta. Nej. Det är nog säker. Det störtar icke, det störtar icke. Ja. Nej, nu var jag lite vänt. Hörru, de har några fel på planen nu att få vänt så stel länge. Good morning ladies and gentlemen. Kapten Salo och hans besättning önskar er välkomna på Finnairs DC-9. Salo? Sa du Salo? Jag är från Salobyje här, kapten! Vad ska du hoppelflicka? Korporal, här var han här, kapten Salo. Vi flyger till Vasa och vår beräknade flygtid till Vasa är 15 minuter. Vi ber er fästa säkerhetsbältena och observera no smoking-skylten. No smoking? Hej Engels, hej, no smoking. Ja, jag kan engelska, jag kan inte någon engelska, hör du. Vet du vad det betyder? No smoking. Det betyder här att han får inte smaka någon. Ja, jag kan engelska. Ja. I love you. Hej engelska, I love you. Han ska säga här åt flickorna. I love you. I love you. Ja. Kiss me.
Jaha, engelska och Erik, kiss me. Hej, vad här betyder då? Kiss me, det betyder att han ska bussa. Ja. Hoho. Nej, nu är det nog något fel. Du får se, vi slipper inte att fara någonting idag heller inte. Det är nog något fel på planen nu. Jag undrar hur det är med spetsa. Hej flick! Hej, vad är det för ljud nu? Nej, men glömma sa... Hej, nej, men nu far vi ju! Inte kan vi ju fara... Inte har ni ju byggt det ännu inte. Vi kom ut i stört, glömma saker. Vad vi far hålt. Det syns skada vad vi... Nu far vi hålt. Hörru, flick, ska vi inte fara några håltar nu? Hörru, flick, ska du säga att han är tjaft? Fan vad vi är högt. Hörru, för syns skada, nu är vi högt, är vi. Hörru, flick, ska vi... Ska vi farna höga nu? Inte is vi farna höga nu eller vad tycker ni? Håkan Sträng! Ja! Det är säkert! No, det är säkert Håkan Sträng! Ja, bra cover med hans händer mig bra nu. Hej Håkan Sträng! Ja, jag sänder dig nu ja. Sänder du mina? Och farri? Ja. Det är nog bra att du sjunger. Ja, det är nog bra. Så prova att sjunga det innan du sjunger om heter Polly. Ja, det är nog bra, herre. Prova att sjunga det, heter... Ja, det är nog bra att du låter nog precis som en häst. Ja, det är nog så naturligt att det med hästen så. Granvik! Ser du Granvik? Ja, sök skoda. Hej, är Granvik. Vet du, riksdagsman. Var riksdagsman. Morgens Granvik. Hej, hej. Du har fluer idag, du har. Är du rädd, du? Jag är inte rädd. Jag är så van, ja. Vem är de kvinnor som sitter bredvid dig? De ska tala i småbändra om jag ska säga att du sitter bredvid en kvinna. Vem är hon innan? Granvik. Hej. Hon liknar han hot enan. Vad heter du? Hör du, vad heter du? Ellu, hej ju Ellu! Siegfrieds, jag glömmer saker. Vi är på samma plan som Granvik och Siegfrieds. Hej Granvik! Hej, hej! Du har flutmutsit du och... Granvik? Granvik? Han skojar nu. Han har lycka. Har inte hälsat på mina, nu tar vi hälsa så mycket på varandra. Så du har inte hälsat på mina, vi brukar hälsa och grömhetas mycket på varandra. Så har inte det där någonting nu. Ja, vi är nog bra kaveri. Hej, hej. Oravais. Ja, hej oravaiseri. Ja, jag har syster som är gift i oravais. Ska de veta att jag flyger, jag röver nu, ska de stå på trapp och vift åt mig. Hej, hej. Hej, hej. Tyt! Flick, säg åt chauffören att tytar! Ja, nu han är tytt och trottar på nu bara! Vi landar om en stund i Vasa. Var god, spänn fast säkerhetsbältena. Vad hopplar du land i Vasa? Men vi är ju inte i Vörå ännu, grömma saker. Han här har börjat landa mitt i Rämi landi. Nu har ju gul, har ju tasoira. Jag och han inte fullt slut. Nej, jag ska stiga av nu, hör du. Vi störtar. Du får vara säker på att vi störtar. Vi får rätt i fördärvi, grömma. God nu, han kan ju inte se någonting. Hej och dimma överallt, bara dimmorna. Ja, vi far i fördärvin, ej glömma saga. Haha. Du var allt rädd, du. Här är nog fysikonten, här. Och tog inte iska av flumet då. Ja, men nu hade mannen bara gått och blivit rädd och sa det att ta fot i Helsingfors. Han bara ropa i planen och trodde att de skulle störte. Nu kan de vara taso tog i fysikonta. Ja. Nej. Nu går det till flutar i vanor.